Så att när till exempel en del av en armé led nederlag, låt säga den högra flanken, ja då fortplantar det här sig genom hela armén. Den franska armén däremot hade ett divisionssystem. Om en division led nederlag gjorde det inte så mycket, för det fanns vattentäta skott. Förstår ni idén? Så det är på det här sättet som fransmännen vinner sina segrar. För övrigt den här kåren, eller vad det här var för den. Danrot. Och man gjorde alltså så strategiskt när man marscherade, att man lät alltså de här divisionerna svärma ut, omringa motståndararmén och sen koncentrerade man dem på slagfältet i ett givet ögonblick. Och sen hade man den här även flexibiliteten på själva slagfältet. Förstår ni lite idén med detta? Och på det här sättet vann man sina segrar i Europa. Problemet bara att i Ryssland gick inte det, om vi går tillbaka hit. Man tvingades operera väldigt mycket egentligen kring en väg, eller mycket få vägar. Man kunde inte låta armén svärma ut. Sen fanns det en annan fördel med det här systemet. Nämligen att för att underhålla en sån här stor armé. Vi pratar ju inte nu om små arméer som under 30-åriga kriget, 30-40 000 man. Utan vi pratar nu om, ja vad var det? 600 000 man, 500 000 man. Man räknar med att den ryska armén med 120 000 soldater och 40 000 hästar ungefär behövde 850 vagnar med mat varje dygn. Och det skulle man då försöka klara då. Och då var det väldigt förnuftigt att man, förutom att man jobbade med att lagra förnödenheter i förväg, i magasin, eller att man då gjorde på det sätt som man ju jobbade väldigt mycket inom den franska armén. Man spredde ut helt enkelt sina trupper, samlade förnödenheter där man hittade lokalt. Hur går det om vi går tillbaks här? Nej, det blir oerhört mycket svårare. Så här har vi två aspekter alltså på det ryska fälttåget som var helt andra än under krigen i Europa. Dels att krigföringen gick inte att fånga in motståndare, och det gick inte heller att underhålla trupperna på det sätt som man brukade göra i Europa. Till det här kommer då naturligtvis att Ryssland har dåliga vägar. Man försökte till exempel, hade också dessutom otur, så man försökte här sjövägen på floder helt enkelt föra bland förnödet till Vilna, men då kom översvämningarna. Så att man hade också naturens krafter emot sig. Men däremot var inte kylan egentligen det stora problemet, först möjligtvis under reträtten. Utan problemet var snarare att man lät lura sig av, för att det ryska vädret är väldigt lurigt. Det kan vara ganska milt, men det kan plötsligt slå. Så hösten här var väldigt mild, vilket gjorde att man inte hade med sig vinterutrustning. Mycket märkligt. Men samtidigt då, som man försökte i alla fall att leva av det som fanns längs med vägen här, så är det ju en ödets ironi att det här fälttåget samtidigt då också är det fälttåg som Napoleon i särklass har planerat bäst. Man hade en mycket stor organisation för att föra fram förnödenheter här längs med vägen med vagn. Så man var inte oförberedd på problem. Det som till slut ändå blev det största problemet för den franska armén, och som jag skulle vilja säga, om man ska vikta de här olika orsakerna till hela dagen, det blev den dåliga disciplinen i den franska armén. Det fanns delar av den franska armén, bland gardet, som faktiskt klarade sig ganska bra genom hela fälttåget. Till Moskva och tillbaks. Men det berodde på att man upprätthöll disciplinen. Problemet när man skulle utnyttja de här få resurserna som fanns hela vägen här, det var att man ofta bar sig åt så mot lokalbefolkningen att man fick dem emot sig. Och det är en katastrof. Man måste nämligen få hjälp med administration och få fram mat. Men om man plundrar och begår våldsdåd, ja, då är ju risken att man får lokalbefolkningen emot sig. Det var precis vad man fick den franska. Och det märkliga är att man under hela Napoleonkriget så lär man sig inte vid den franska armén detta. Att om man behandlar lokalbefolkningen illa så får man dem emot sig. I Spanien samma sak. Där får man den spanska befolkningen emot sig. Och då kan man jämföra med hur ryssarna uppträdde faktiskt i Finland. En stor kontrast. Där man jobbade mycket med disciplinen att försöka hålla de ryska soldaterna disciplinerade. För då visste man att då kunde man få samarbete från civilbefolkningen 1808. Så det här gjorde man inte. Och likadant är det så att under hela vägen till Moskva, men framförallt tillbaks, så plundrar man dessutom, de franska soldaterna plundrar sina egna, alltså ungdomskolonier.
Och därför brukar historikerna lyfta fram och säga att det som framförallt knäckte det här ryska fältet, det var disciplin. Och då kommer vi till nästa aspekt på det här. De här franska soldaterna, eller tyska eller preussiska eller vad det var, hade naturligtvis inte klart för sig riktigt, vad ska vi säga, meningen med det här fältet. Det var lättare att på den ryska sidan faktiskt motivera soldaterna. Ganska tydligt inför slaget här vid Borodino så vädjar man ju till de ryska soldaterna, bland annat patriotism och också religiösa föreställningar. Det kunde man inte göra i den sekulära franska armén. Utan där handlade det mer om att försöka mana upp, vi har ju alltid segrat tidigare, vi har alltid vunnit ära och så vidare. Sen ska man gå ihåg en sak till. Den här armén som marscherar till Moskva tillbaks, och då ska vi ändå komma ihåg att han kom ändå till Moskva och inte till Moskva. Det var kanske den fjärde armén som hade stampats fram. Och ett resultat av 1812 års fältåg, det är att man kan säga att efter 1812, där gick gränsen för vad fransmännen orkade med. Fram till 1812 så var man lojal. Men studerar man reaktionerna på den franska landsbygden så var det slut efter 1812. För då orkade man inte mer skicka sina söner, sina män längre ut i de här krigen. Så att det är alltså en mycket sämre armé som skickas till Ryssland än låt säga den som jag alldeles nyss visade vann segrarna. Vi låt säga då Austerlitz. Man kan också lyfta fram en sista aspekt faktiskt som är intressant och som bland annat en brittisk historiker som heter Lieven. Dominic Lieven har gjort en mycket stor sak. Ni som var med under 1889 års firandena, ska man inte säga, bemärkelseåren och hörde hans föredrag på Hannaholm, minns att han lyfte fram hästarna. Och det är mycket intressant. Den franska armén, när franska armén har nått Moskva, har man i stort sett inga hästar kvar längre. Och den där problematiken är också länkad till just underhållet. Därför att skaffa underhåll kräver att man rör sig över stora ytor. Och det hade man alltså inte kvar längre. Det var också svårt för fransmännen att skaffa sig underrättelser. Det var svårt för fransmännen att skydda sig. Och det är faktiskt så att det franska kavalleriet återhämtar sig inte efter 1812. Man brukar säga att det är en av de stora sakerna sen som får militär betydelse under krigföringen längre fram. Alltså. Man räknar med att fransmännen i Ryssland lämnar omkring 200 000 hästar efter sig och 1000 kanoner. Förstår ni dimensionen av det här? Alltså? När man staplar tillbaks hela vägen. Jag ska avsluta med en reflektion här. Som jag tyckte, och jag ska gå tillbaka till det jag sa i början. Detta drama, efter slaget med Smolensk, reträtten, diskussionerna i den ryska militärledningen, man är oense, Baklen Tolly får gå. Det är kris. Ryssland står kanske egentligen inför sin, skulle jag vilja påstå, största utmaning fram till Hitlers anfall. Då ger sig Alexander iväg till Åbo. Det är fantastiskt intressant tycker jag. Och jag ska inte säga någonting om det, men det innebär ju ändå att det var oerhört viktigt alltså detta med möte och alltihopa. Och sen alltså under hela denna ovisshet alltså, så befinner sig kejsaren under lång period alltså i Åbo och förhandlingarna då. Det tycker jag är oerhört fascinerande. Jag hoppas att jag har gett er några små pusselbitar kring detta och försökt att förklara. Jag ska kommentera bara en enda sak till slut, det här med vädret, så att vi får klart med det. Hur var det med det? Var det det som avgjorde detta? Nej, det vill jag påstå att det är egentligen faktiskt en faktor som man lite kan bitvis räkna bort. Det får först betydelse egentligen under reträtten tillbaks. Så är det faktiskt. Utan det handlade väldigt mycket om just disciplin. Och sen säger någon av er, ja men sjukdomarna. Ja men sjukdomar, alla arméer drabbades av sjukdomar. Så det är ingen faktor i det här fallet. Utan framförallt var det här egentligen en stort nederlag för disciplinen inom den franska armén. Den disciplinen som ju hade varit så förträfflig under faktiskt de gångna fältåren. Och kanske var det också så att Napoleon någonstans hade börjat faktiskt att tappa lite greppet.
Han gick in väldigt mycket för i samband med de här slagen. Att istället för att manövrera ut som han hade varit så skicklig på, att satsa på tunga frontala anfall med artilleri understöd. Så någonstans kan det ju hända också att den här kejsaren var lite trött på faktiskt kriget och inte riktigt orkade med det här. Han är väldigt sällan framme när Polen heller och leder som han brukade göra långt fram. Han sitter och han vågar aldrig egentligen sätta in gardet. Gardet är i stort sett egentligen inte i strid under hela den här fältet. Mer än lite under reträtt. Då stannar jag där så får vi höra Krises kommentar. Tack! Varmt tack för det mycket intressanta föredraget. Krister Kuvaja är ju forskningschef och han har sysslat just med arméernas försörjning på olika sätt, inte minst ett tidigare krig, det vill säga 1713-21. Men det är ju så lite andra försörjningsproblem i det här fallet kanske. Varsågod. Ja, mina damer och herrar, jag kommer att uppehålla mig här just gällande alltså den här försörjningen under det här kriget. Jag kommer att ställa några frågor också till professor Hårdstedt. Det här, man kan ju så här i efterhand tänka sig att denna Polen gick in med en alldeles för stor armé i Ryssland. Det kunde kanske ha gått bättre om armén skulle ha varit lite mindre. Jag kommer ihåg att Karl XII drygt 100 år tidigare hade marscherat in med en armé på 40 000 man till Ryssland. Målet var då också att nå Moskva. Han kom inte ens till Smolensk utan att vända söderut mot Ukraina på grund av underhållsproblem, försörjningsproblem. Han misslyckades att besegra Peter den store. Och även då använde ryssarna sig av den brända jordens taktik som de gjorde också under det här Napoleonfälttåget, också den taktiken att retirera och invänta ett gynnsamt tillfälle att gå till anfall mot den svenska armén som sedan då led ett förkrossande nederlag i Poltava vid Ukraina 1709. Karl XII:s armé var helt och hållet tvungen att leva på förnödenheter som man kunde ta från krigsområden. Det är till skillnad från Napoleons armé där man försökte stort ta förnödenheter från det egna hemlandet eller de här allierade länderna. Förstås hade man också för avsikt att ta underhåll från krigsområden. Man var tvungen till det i många fall eftersom hästarnas furage, alltså hö och annat foder, så kunde inte transporteras till krigsområdet. Det var helt omöjligt, det var frågan för stora mängder. Under Napoleons tid var det så kallade magasinsystemet långt utvecklat. Det betyder det att man samlade in förråd till en stor mängd magasin bakom frontlinjen, i det här fallet i Preussen och Polen. Och avsikten var då, som Hårdstedt kom in på här också, att transportera den här förnödenheterna från magasinen till fronten, främst sjövägen, men också med hästar och kärror. Det misslyckades det här. Det var inte lätt heller att utnyttja resurserna på krigsområdet på grund av att Ryssland då vid den här tiden och västra Ryssland framförallt hörde de här resursfattiga områdena i Europa. När sedan alltså nya områden ockuperades så kunde alltså magasinen flyttas framåt så att säga, nya magasin byggdes upp och det var meningen att man skulle sedan försörja armén vidare på det här sättet. Att säkra förbindelselinjerna mellan armén och magasinen var livsviktigt för den franska armén. Man misslyckades med det här och